välkommen till Kjell och Nick och testar. Idag har vi gjort en egen shot. Med Toxic Waste. De med burkarna har vi inte haft. Två burkar och ungefär en halv flaska citronjuice. Mm. Tillsammans med brännvin. Det är så att det ser ut som att den inte är riktigt full. Den var det, men vi... Då kommer de andra förstörde så att den klipper bort våra huvuden. Så att vi prövar det jävla redan tagit två gånger, men vi tar... Jag ska lägga in lite av när vi har borta huvuden också, så att det ser ut att vi dricker fyra nu. Ja, men då blir vi lite full alltså. Det är bara härligt. Men som sagt, det är ju fredag så att den... Så det är egentligen vår tredje shot. Ja, skål. Skål. Den är så jävla god, eller så jag skulle kunna dricka hela flaskan nu. Jo, det är det jag skulle säga. Jag tror inte jag skulle dricka hela flaskan. Men att på en sitta en sommarlov är en iskall sour shot eller vad vi ska kalla den. Jag har ju fan döpt den till, jag kommer inte ihåg nu, för nu är jag så ivrig på kanske, men det ska vi inte göra. ja, det var väl allt vi hade denna gång. Ja, vi kan ta betygen från när vi klippte bort huvuden. Men... Exakt. Men... ja, en tia för mig i alla fall. Ja, absolut. Det var kanon gott. Mm. Tumma upp tippen. Så ses vi nästa gång.